Ja, mina damer och herrar, det är en stor ära och glädje för mig att för ikväll få tacka så mycket. Tack Lisa Nilsson, tack Aftershave, tack Anders Berglund och hela fina orkestern. Och tack Anneli Rydé. Mm. Vad fint att du kom. Tack Svante Thuresson. Och då avslutar vi det här med vår absoluta favorit, eller hur? Ja, det gör vi. Vi tar Povel Ramel. Mm. Och då tar vi en av de här små, korta, kluriga trödelötterna. Det gör vi. Låt oss sjunga en sång så länge den varar. Lova mig, håll musiken igång så länge du kan. Så länge du kan. Så länge du kan, låt grytan sjuda, harmonierna ljuda. Tända upp dig, ge dig stimulans som ingen kan förbjuda. Låt visorna bli med sångglädjens lågor. Tänk på att inget verkar så dött som noter på hög. En låt som aldrig spelas, den skämmer ut sin upphovsman. Men den är härligt, ljuvligt skön så länge den pågår. Så håll musiken igång så länge du kan. Prova lite snabbare. Så här. Låt som blickdom sjunga lite hit och lite dit och lite lätt och lite nätt och lite snett och lite sång. Håll igång, blinglång, håll igång, blinglång, håll igång din sång. Håll musiken långande och hoppande och svingande och plingande och plingande och plingande med sång. Håll bing, bong, bong, håll bing med sång. Så länge du kan, låt grytan skjuta. Det kan sprita som en bubblande vulkan. Harmonierna ljuda. I ditt öra kan det bli en polisong. Tända upp dig, ge dig stimulans. Den kan låta kanske bra, tjingeling. Rasingeling som ni kan begriva det jag har kyrning. Skänk åt alla er som lever liv och lite lust och lite vind och lite pust och lite vad det kallar vi. Rackabang, tjofflöjt, rackabang, pingpong, rackabang med sång. Ingen låter det häftas så förkämmande, så kusigt och så skrämmande som visan som aldrig man hör. Kyrning, den dör, kyrning, skäms som härskets smör. Kyrning, den har alls ingen rätt att hitta sång. Den blir aldrig kung, papperslapp som ligger där och skräpar utan plån, utan pling. Den blir ett öppet ingenting, men den är ljuvligt skön så länge. Så håll musiken igång så länge du kan. Varsågod, håll igång. Låt oss sjunga en sång så länge den varar. Begrundande hur mycket de egentligen ger. Sångerna, vad de betytt för mig och för er. Sångerna i glädje är den skönt stimulerande, i sorg distraherande, och de har allt som är makt att överhuvudtaget de finns. Tonerna, de har hängt med så länge man minns. Tonerna är gamla mästare, vill jag ägna min sång. Ni alla som höll den igång genom seklerna. Så kostig knäppte nötter och sa Filippi Måsar.
svarta skulle gå ut efter rin. Bach sa killar, folk jobbar runt om, vi må också göra någonting. Ja, skåla vi på varandra, höjdes alla vägarna. Bara mine på ägarna, när det klangade kling. Och sen så det klång, plötsligt tyckte grill det här med kling och kläng. Det kanske döljer en viss poäng, med avans och Chopin. I nästa ögonblick kom Mozart genom dörren med ett grymt paket. Alla glasen på nytt i svang, denna gång så det klang. Ja, jäkla idé, visst kan man göra någonting av det här. Då kom Bach med en kort replik, låt oss göra musik. Syssla ingen annan lik. Bättre till exempel än att få gå på stämpel. Kvittman ställde glas vid glas vid glas, knäppte, drack och slog i, tills man fick fram varenda variant, från lägsta bas till högsta diskant. Och då ska ni se, blev det stjärnorna smäll. Där är basresation i det blätt. Se på direkten. Och det skrivs och det sjöngs, och skrivs noter runt väggar och tak. 74 pennor gick åt, och innan den sena timmar blev våningen full klottrad fram liksom bak. Så man fick ett litet helsike att dela öppet. Beethoven fick en vister rynka mellan brynen, stirrade på middagsbordet, diggade synen. Såg månen strålar bland glasen och faten, och svalde spenaten och skrev ned sonaten. Johann Sebastian Bach sa ach, du lieber Augustin. Kan någon ge mig ett hum om hur det här ska jag på rum med en mässa på en rullgardin. När tusen små idéer far runt ut i skallen och de bara kryllar som vår glada flugor då. Man kunde fylla 6-8 röda stugor bara med fugor. Schubert sa symfonin tycks bredvid sig. Lampskärmen räcker inte för att skriva slut. Nej, nej, okej, jag får ta i etapper. Jag fullbordar verket sen när jag fått fatt på lite papper. Mozart hör redan på min 19:e menuetten, präntade på en rulle som han fann på toaletten. Ideligen blev han liksom störd av Bela Bartok, som sa nu skrev jag Weisinger, låna mig en kautschuk. Wagner satt i köket på en trasig pall, skrev en liten trall, Parsifal. Och handen på händel gick som en pendel, borta på en sänkat satt Lerum i glada enkan. Och vid ett avsidesbord sa Sylvain till Chopin, jag hörde Saida i tådar och inta i ord. Då kom vi sin en bizarr idé. Du grabbar, nu sprider vi oss var till sitt. För att så den musikaliska blomman. Så startar vi myten om tonkonstens arv, och så blir det lite krångligare för Sten Broman. Där undrar man tog sicken peck och på allvar försvann. Blev det lite lunch och hurra, bären knackade i glasen och sa låt oss dra våra verk för varann. Av skilda förmågor. Så musiken blir liv. Och när i ditt badrum själv du tar ton, så hjälper du till. Hjälper du till. En aldrig sjungen sång är som en hjälplös fisk på land.